Välkomna tillbaka från lunchen. Jag ska börja med att kolla så att alla har kommit rätt. Nu här ska vi prata om lagligt och lämpligt för djupningsspår A. Vi kommer att prata om de nya direktiven och vi kommer att prata om direktupphandling, en ständigt aktuell företeelse. Ni som har anmält er till er andra fördjupningsspår kan lyssna här för en kortis. Spår B om dialog. Ni är välkomna i sal 357 över rakt fram när ni går ut här. Ni som är anmälda till spår D om att ställa och utvärdera kvalitetskrav i tjänsteupphandlingar går en trappa upp till musiksalen. Och ni som vill ha runda bordsdiskussioner kring hur man upphandlar en hållbar framtid kan gå ut och till höger till sal 353. Ja, det var några stycken som kände sig manade och resten är kvar här. Och ni får gärna komma fram. Nu är det dags för fördjupning och nära samtal. Så ni får gärna flytta fram till de här raderna lite längre fram. Toppen. Då så. Vi kommer inleda det här passet med en presentation kring direktupphandling. Och då lämnar jag ordet vidare till Malin Cope som är jurist på enheten för upphandlingsstöd på Upphandlingsmyndigheten. Som bland annat har tagit fram en vägledning som heter... Är inköpen av samma slag? Det är du. Som ni många har tagit vid registreringen och det finns även extra X som ligger här vid borden vid sidan i salen. Så! Den här fördjupningssessionen filmas, så vi är live nu. Och man kan även ta del av det här i efterhand, precis. Så, då lämnar jag över ordet till Malin. Tack. Hej, Malin Cope heter alltså jag. Och har, som Lisa sa, tagit fram den här vägledningen om kontraktsvärdesberäkning vid direktupphandlingar. Vad gäller, vad det är samma slag. Jag har också jobbat med andra juridiska frågor och jag svarar också i våran helpdesk-funktion som vi har på Upphandlingsmyndigheten. Det är en av ungefär 10 medarbetare som ni kan ringa och ställa frågor till eller mejla in på upphandlingsstöd@uhmynd.se. Men nu ska vi prata om direktupphandling och vad är samma slag. Jag tänkte fråga här, hur många är det som har gjort någon direktupphandling någon gång? Ja, bra, jag med. Ja, men det var klart över hälften i alla fall. Mm. Då är det säkert flera av er också som har ställt sig inför frågan, vilka andra inköp måste vi ta hänsyn till? Vilka andra direktupphandlingar behöver vi tänka på för att avgöra om den här om det är möjligt att direktupphandla? Ja. Och vi har ju tagit fram då en vägledning som syftar till att underlätta den här uppgiften. För den här bedömningen som man måste göra. Vilka inköp man måste lägga samman. Och det är nog sannolikt så att antalet direktupphandlingar har ökat sedan direktupphandlingsgränserna höjdes 1 juli 2014. Då höjdes ju gränserna till drygt 500 000 kronor för organisationer som lyder under LOU och knappt 940 000 kronor för organisationer som lyder under LUF eller LUFS. Och syftet med att man skulle höja direktupphandlingsgränserna, det var då för att man skulle minska det administrativa arbetet och så man skulle kunna lägga mer resurser på de större upphandlingarna. Göra upphandlingen mer strategiskt helt enkelt. Men jag kan nog konstatera att det är
finns mycket frågetecken om direktupphandling. Och i synnerhet hur man ska beräkna kontraktsvärdet. Vad menas med samma slag? Till upphandlingsmyndigheten och tidigare på upphandlingsstödet när vi fanns på Konkurrensverket och även på Kammarkollegiet så kom in ett stort antal frågor om det här varje vecka. Och vi kan ju konstatera helt enkelt att det är en utmaning. Det är svårt för myndigheter att avgöra om mindre inköp behöver annonseras eller inte enligt upphandlingslagstiftningen. Under den här presentationen så kommer jag ibland nämna lagarna. Men jag kommer att hålla mig till LOU. Men jag menar också LUF och LUF. Så att just för att det är lite enklare så kommer jag inte repetera alla lagarna. Lite kort bara om definitionen av direktupphandling. Definitionen, direktupphandling definieras i lagen som en direktupphandling eller en upphandling utan krav på anbud i viss form. Ja, och det stämmer väl. Det är väl också så att det finns ju inga direkta krav på annonsering. Och inte heller några direkta andra formkrav. Inte på samma sätt som annonserade upphandlingar. Och direktupphandling får ju då användas... just det här begreppet direktupphandling det finns ju bara i 15 kapitlet, eller hur? Det finns alltså för... det finns inte i de direktivstyrda reglerna. Utan det gäller ju för direkt för upphandling. Det är ju upphandlingar på grund av lågt värde under tröskelvärdena och för B-tjänster. Och jag kommer ju fokusera idag på direktupphandlingar som man gör på grund av lågt värde, det vill säga när det är möjligt att direktupphandla under direktupphandlingsgränsen. Direktupphandling får ju också användas i vissa andra fall. Och det är ju, man hänvisar tillbaka då till kapitel 4. Och det är 59 paragrafen som bland annat då avser om det som ska upphandlas på grund av tekniska eller konstnärliga skäl. Eller om det föreligger synnerlig brådska. Nu ska vi se. Ja. Och för att avgöra om man kan direktupphandla på grund av lågt värde, då är ju reglerna om kontraktsvärdesberäkningen väldigt viktiga. Så det gäller ju att man har koll på dem. Och det är ju här det börjar bli lite klurigt. För det är ju inte helt tydligt och klart i lagstiftningen eller förarbetena alltid hur man ska gå till väga. Och för att avgöra då först och främst så måste man ju titta, det finns ju bestämmelser om kontraktsvärdesberäkning i både i 3 kapitlet och 15 kapitlet. 3 kapitlet i LOU det avser ju det är ju de direktivstyrda reglerna. Det är ju regler för upphandlingar över EUs tröskelvärden. Och kapitel 15 gäller ju för upphandlingar under tröskelvärdet eller för B-tjänster. Så det första steget man behöver göra är att börja med kontraktsvärdesberäkningen i kapitel 3. Man utgår därifrån för att försäkra sig om att det här inköpet inte omfattas av de direktivstyrda reglerna. Om man kan konstatera att man hamnar under
tröskelvärdena, då kan man hoppa till kapitel 15. Förutsatt att det inte är B-tjänster då, för då kan ni ju hoppa direkt till kapitel 15. Och kontraktsvärdesberäkningsreglerna, de finns i 15 kapitlet paragraf 3a. Och säger att värdet av ett kontrakt som ska uppskattas till det totala belopp som ska betalas enligt kontraktet. Man kan säga att det är som en huvudregel. Man utgår först och främst ifrån avtalets totala värde. Och i det då så ska du också då räkna in options, eventuella options- och förlängningsklausuler. Och betrakta dem som om de har utnyttjats. Du får heller inte dela upp den här upphandling som syftar till att kringgå bestämmelserna i denna lag. Och när man har gjort de här beräkningsgrunderna, då ska man också ta hänsyn till direktupphandlingar av samma slag som är gjorda av myndigheten under räkenskapsåret. Och det är här vi hittar då begreppet samma slag. Någon definition av begreppet samma slag, det finns inte varken i lagen och inte heller uttryckligen i förarbetena. Jag kan säga att jag var lite snabb här, men bestämmelsen 15 kapitlet paragraf 3a, den infördes ju då 2010 när man också införde en fast direktupphandlingsgräns. Så då fick den här paragrafen sin lydelse. Och om man tittar i förarbetena i propositionen här till den här lagförändringen, så framgår det att samtliga upphandlingar av samma slag inom samma upphandlande myndighet bör läggas till grund för beräkningen av ett kontraktsvärde. Okej, då vet vi det. Samma slag inom hela upphandlande myndigheten. Och det framgår också att framgår också att bestämmelsen bör förbjuda uppdelningar av upphandlingar som gör sig avsikt att underskrida tillämpliga beloppsgränser. Okej. Men det innebär naturligtvis inget förbud mot att dela upp en upphandling i delkontrakt. Och sen så kommer det då. Upphandlingar som har naturligt samband i tid och beträffande innehåll bör dock inte upphandlas separat. Hela det här stycket handlar om kontraktsberäkningen och införandet av den fasta gränsen för direktupphandling. Så man får tolka förarbetena i ljuset av det syftet. Och då, det närmaste vi kommer samma slag här, det är väl att ett naturligt samband mellan olika kontrakt, både beträffande tid eller innehåll, det bör anses utgöra samma slag, är min tolkning. Så där har vi en tolkning i förarbetena. Praxis. Det är väldigt knapert med praxis som ger någon klar och tydlig vägledning av om bedömningen av samma slag. Jag ska nämna några avgöranden. Det finns ett par kammarrättsavgöranden från kammarrätten i Stockholm där domstolen har tittat på juridiska tjänster. Och i det här första målet som kom i maj 2013, som heter mål nummer 250413, där instämmer kammarrätten i förvaltningsrättens bedömning
Och förvaltningsrätten bedömer här, då var bakgrunden var att kommunen här i det här fallet hade direktupphandlat juridiska tjänster från 3 olika advokatbyråer under 2012. Och då säger förvaltningsrätten att mot bakgrund av advokatfirmornas verksamhetsinriktning så får det antas att köpet avsett juridiska tjänster. Mm. Enligt förvaltningsrättens mening är det samma slags juridiska tjänster som det fråga om i förevarande mål. Det som man kunde konstatera här, det var att de här 3 advokatbyråerna var affärsjuridiska advokatbyråer. Så det var affärsjuridiska tjänster. Det gav i alla fall en viss hint. I oktober, ungefär ett halvår senare här, så kom ytterligare en dom från kammarrätten i Stockholm som också avsåg juridiska tjänster. Där säger då kammarrätten något tydligare att det saknas skäl att dela upp olika juridiska rättsområden i olika slags tjänster vid beräkningen av tröskelvärdet för direktupphandling. De juridiska tjänsterna är köp av samma slags tjänster. Och i det här fallet så var det en något vidare område. Det var inte bara affärsjuridik. Jag tror även att det var en viss socialjuridik i det. Det stannade där. Det blev inga prövningstillstånd i högsta förvaltningsdomstolen. Så att det är de 2 kammarrättsdomarna vi har där. De har blivit kritiserade av många. Men det som jag ser, det är den praxis vi har på det området, vad det gäller nu. Det finns även en dom ifrån ett avgörande från kammarrätten i Jönköping som kom i början av 2014. Och den är intressant, för i det fallet hade ett universitet upphandlat en e-handelsmodul. Där hade man ingått ett avtal om det den 28 december ett år. Sen 2 dagar senare, 30 december, så ingick man ett avtal om en konsulttjänst för införande av e-handel. Och då var den här e-handelsmodulen då, den skulle implementeras i det här systemet. Och där sa då kammarrätten att som kammarrätten ser saken så bör upphandlingar av samma slag även avse fall där de olika avtalen avser dels en vara, dels tjänster, om de tillhandahålls av samma leverantör och dessutom har ett naturligt samband i tid och beträffande innehåll. Så 2 olika kontrakt som avsåg 2 olika saker. Men de var beroende av varandra. Mm. De här 2 EU-avgörandena, jag tänker inte gå in på dem, för de är ganska långa och komplicerade. Men jag tycker ändå att det här som heter C16 för 98 är ganska intressant. För det handlade om ett stort elektrifieringsarbete i Frankrike. Om jag förstår det hela rätt så var det ett elektrifieringsarbete som skulle göras på stamnätet. Så det var ett jättestort antal upphandlande myndigheter och ett jättestort antal leverantörer som behövdes för att få till det här arbetet. Och där hade man gjort så att man hade helt enkelt, varje upphandlande myndighet hade ju ansvaret för sin del i det hela och beräknat sitt kontraktsvärde. Och det innebar att det här avtalet inte annonserades som det skulle gjorts då. Och då, där säger domstolen att det är egentligen ett här är definitionen av ett arbete eller en entreprenad. Men definitionen av ett arbete är inte beroende av antalet upphandlande myndigheter eller möjligheten för ett enda företag att utföra samtliga arbeten. Så att
även om det var helt omöjligt för en leverantör att slutföra arbetet och det var helt omöjligt att samla under en upphandlad myndighet, så skulle man ändå räkna samman det här värdet. Det här är ju inte samma slag. Det här, nu pratar vi ju om de direktivstyrda reglerna. Och anledningen är ju att man har ju två olika begrepp. Vi har ju i de... Jag kanske kommer hit nu förresten. Ja. För tittar man på de direktivstyrda reglerna så pratar man inte om samma slag. Men man använder sig av ett begrepp som heter likartade varor eller liknande kontrakt. Och jag vet inte om det är ett medvetet val av lagstiftaren att man väljer ett annat begrepp när man pratar om upphandlingen i 15 kapitlet där man uttrycker, där man använder sig av begreppet samma slag. Jag tycker ändå att det är rimligt att man tolkar de här begreppen ganska lika. Och i de direktivstyrda reglerna idag så har vi regler i 3 kapitlet, 7 paragrafen och 10 paragrafen där man pratar om likartade varor, liknande kontrakt. I det nya upphandlingsdirektivet så finns det i skälen något som jag ändå kan se som ett slags förtydligande av begreppet likartade varor som inte finns i det tidigare direktivet eller det som är gällande nu. I skäl 19 så säger man att det bör också klargöras att begreppet likartade varor vid beräkningen av tröskelvärdena bör förstås som varor som är avsedda för identisk eller likartad användning. Till exempel varor som utgörs av ett antal livsmedel eller av olika kontorsmöbler. Mm. Och stycket under. En ekonomisk aktör som är verksam på det berörda området skulle i typfallet troligtvis ha sådana varor i sitt normala utbud. Ja, det vill säga leverantörerna som är verksamma på den här marknaden har nog i typfallet de här varorna. Okej. Det kan vara ett antal livsmedel. Ett antal. Ja, det öppnar upp för att det kanske inte är alla livsmedel. Olika kontorsmöbler. Ska vi se. Ja. Så nu har vi lite rättspraxis, lite vägledande praxis, några fall från EU-domstolen, väldigt knapert på från de svenska domstolarna. Vi har lite förarbeten. Man kan ta lite vägledning mot motsvarande begrepp i direktiven eller de direktivstyrda reglerna. Och då har vi tagit med oss det här och försökt att ta fram ett antal hjälpregler som man kan ha i bakgrunden då när man ska göra den här bedömningen. Och jag sa det kanske inte i början här, men det tål ju ändå, det tål att upprepas om det var så att den här bedömningen, vad vi har kommit fram under det här arbetet är att den här bedömningen måste göras i det varje enskilt fall. För det finns inget entydigt svar på vad som är samma slag. Och vi kan ju konstatera då att det är flera olika omständigheter som har betydelse för den här bedömningen. Och man får göra en helhetsbedömning då, som sagt, av samtliga omständigheter. Och sen hur då kontraktsvärdet sen ska beräknas då, det blir ju det kan ju bli olika i varje enskilt fall.
Då är vi tillbaka på det här med identisk eller likartad användning. Mm. Och här fick vi ju då lite vägledning från bland annat direktivet. Och att det, då, om, det innebär att om då det här, de här olika kontrakterna, om det är inköp då som är identiska eller utbytbara med varandra, då bör de ju räknas samman. Och i det nya direktivet så nämner man ju då olika kontorsmöbler till exempel. Och då behöver det inte endast vara vilken funktion som det här inköpet fyller som är avgörande för den här bedömningen. Om det är flera inköp som ska räknas samman. Utan även också i vilket sammanhang som de här varorna förekommer. Skrivbord, stolar, bokhyllor. Det är ju vanligt förekommande kontorsmöbler. Och de används ju då normalt tillsammans i ett likartat sammanhang i en verksamhet. Och det indikerar ju på att det är rimligt att värdet av sådana kontorsmöbler bör räknas samman. Mm. Varor som typiskt sett erbjuds av leverantörerna på marknaden. Eller som det står här, varor och tjänster som leverantören på marknaden normalt sett tillhandahåller. Om olika varor eller tjänster erbjuds som typiskt sett erbjuds av en och samma leverantör på en viss marknad. Om man ska köpa in båda de här olika varorna, ja, och det typiskt sett så erbjuder leverantörerna på den här marknaden båda de här typerna, då kan det vara en indikation på att värdet ska räknas samman. Men och i litteraturen här så det finns väldigt lite exempel, men i litteraturen har man under en tid då gett exempel på att kulspetspennor, radergummin och pennvässare skulle kunna vara utgöra likartade varor då, eftersom de normalt sett erbjuds av samma leverantör. Det som är svårt, det är ju, och det är ju, det är den här tolkningen då från litteraturen som man har plockat in i det nya direktivet. Men det som inte framgår heller då, det är ju vilket leverantörsegment som man avser. Vad som typiskt sett erbjuds då av en och samma leverantör på en marknad kan ju skilja sig ganska väsentligt åt mellan olika branscher. Och om leverantören, är det en producent eller är det en grossist, återförsäljare? Ja, det finns ju inte något klart och tydligt svar på det, var gränserna går. Men det bör ju ändå vara så att det rimligtvis så måste ju den här bedömningen utgå ifrån sådana varor och tjänster som normalt erbjuds av majoriteten av leverantörerna på marknaden. Hänger ni med eller har ni fått paltkoma? Vi kör på. Ja, det får, det får. Vi, Malin, vi kör frågor under tiden. Eller vill du spara? Eller så kör jag på 2 minuter till och så tar vi frågorna. För då kan mina kollegor gå runt med mikrofon också. Precis, ja. Eftersom vi sänder på webben så är det viktigt att vi talar i mikrofonen även när vi ställer frågor. Okej. Okay. Bra, då kör jag på här lite. Mm. Men kom ihåg frågan där. Ja. Jag vill också säga då att den här hjälpregeln innebär ju naturligtvis inte att man måste upphandla alla varor och tjänster som en leverantör erbjuder i samma kontrakt. Det är ju inte det, utan här handlar det om
vilka värden som kan behöva räknas samman, bara i syfte för att avgöra om det här inköp behöver annonseras eller ej. Och här har vi, kammarrätten har ju också gjort bedömning enligt den här metoden som jag nämnde, som utvecklas i litteraturen. Och just att upphandlingar som typiskt sett tillhandahålls av en leverantör beräknas samman i beräkningen. Naturligt samband mellan tid och innehåll, det har vi också pratat om. Och om till exempel en direktupphandling omfattar flera olika delar, kanske delar i ett projekt, och varje del här ingår då, ja, i det här projektet, så då kan det ju finnas anledning att fundera över om är det inte så att de här olika delarna har naturligt samband med varandra. Och då kan det indikera på att då ska de ju räknas samman. Och detsamma gäller ju då om de här varorna eller tjänsterna har stora likheter med varandra. Sen tycker jag också att tiden är en faktor här som är viktig för den här bedömningen. Om vi går tillbaka till e-handelsmodulen och konsulttjänsten, så var det nog avgörande att de här avtalen som hade ett samband med varandra också tidsmässigt hade ingått väldigt nära varandra. Och sen måste det såklart finnas ett innehållsmässigt samband mellan de olika delkontrakten. Borde då köpen objektivt sett räknas samman? Ja. Måste jag gå tillbaka här lite grann. Den här EU-avgörandet här som heter C574/10. Det var ett avgörande som handlade om var en stad i Tyskland som hade ett jätteprojekt för att renovera en offentlig byggnad. Det här beräknade man skulle ta många, många år, och man hade budgeterat för ett år i taget, eller för en viss tidsperiod i taget. Och så hade man också då gjort med kontraktet för de här arkitekturtjänsterna som man upphandlade. Så man ingick ett avtal för den tiden som man ansåg att man har en budget. Och det är ju ganska vanligt. Det är svårt att ingå ett avtal som gäller längre än vad man vet om man verkligen har pengar för. Men det menade då EU-domstolen att det var en artificiell uppdelning av värdet på kontraktet. Och där, ur den domen då, så kommer också det här att det räcker alltså inte att det är ett, det räcker, alltså det räcker att det här kontraktet rent objektivt skulle kunna uppfattas som att myndigheten då har valt en beräkningsmetod för att kontraktet ska understiga direktupphandlingsgränsen, för att det skulle kunna ses då som ett kringgående. Och för att avgöra det då måste man nog titta på alla omständigheter, eller alla, ta hjälp med alla de här, beakta alla hjälpreglerna. Om en myndighet till exempel har ett behov av två tekniska konsulter, så bör man fråga sig om konsulternas uppdrag, de respektive uppdragen normalt kan erbjudas av en och samma leverantör på marknaden. Är uppdragen identiska eller likartade? Finns det något samband mellan uppdragen, någon naturlig samband i tid eller beträffande innehåll? För om man kan svara då ja på en eller flera av de frågorna, då indikerar det ju på att de här uppdragen kan vara samma slag och därför ska räknas samman.
Men det som är viktigt är att man måste göra en helhetsbedömning i varje enskilt fall. Det blev mycket korvstoppning nu på 35 minuter. Och det finns en vägledning som är alldeles nypublicerad på Upphandlingsmyndigheten. Den togs fram här under våren och har publicerats även då på Konkurrensverkets hemsida tidigare. Den ligger här ute om ni vill ha ett exemplar med er. Där kan ni läsa mer om hur man ska tänka på de här bedömningarna. Där i finns det också ett ledningsschema skulle jag vilja säga för kontraktsvärdesberäkning. Det syns inte så väl här vad det står, men det kan man steg för steg. Då kan man få hjälp med att göra den här bedömningen, vad är det man bör tänka på. Och ni får ju såklart kontakta oss och bolla frågor. Antingen via vår upphandlingsstöd, vår helpdeskfunktion, eller direkt till mig. Det finns kontaktuppgifter på hemsidan. Då tänkte jättebra, jag Malin, och kul att få se en liten bild från vägledningen. Då öppnar vi upp för frågor till Malin. Här på golvet, min kollega Henrik här hjälper till. Mikrofonen kommer att gå på. Den fungerar. Så räck upp handen och presentera er gärna med namn när ni frågar en fråga. Ja, jag heter Eva Kaiser, kommer från Upphandlingsdialog Dalarna. Och det här med, du kommer att komma till oss nästa vecka. Ja. Och just det här med direktupphandling är någonting som vi brottas med. Och det är främst att de små företagen hos oss känner att de på något sätt har blivit förfördelade. De hade hoppats att när den här höjda direktupphandlingsgränsen kom att de skulle få betydligt fler kontrakt. Och då kan man ju undra lite nu, har det blivit så? Och där, den frågan har vi kvar. Och då, när man hör lite vad du säger nu, så undrar man ju lite. Det är ju väldigt diffust det här, det marknaden kan erbjuda. Mm. Och då undrar man, marknaden kan ju se väldigt olika ut om man bor i Skåne eller om man bor i Stockholm eller om man är verksam som där jag är i Dalarna. Det är liksom en öppen fråga. Sen det här med att det kan vara livsmedel exempelvis av samma sort. Syftet med livsmedel är att det ska ätas. Mm. Men det kan ju erbjudas då både av en till exempel lokal producent, en grönsaksodlare eller köttproducent, kanske en nöt bara, eller en grossist. Och då blir det ju väldigt svårt om man då köper kanske toapapper från grossisten. Han har kött och grönsaker, men man väljer att köpa köttet av en lokal producent eller det där, och då ska det då räknas ihop. Det där kan ju bli väldigt svårt. Alltså rent praktiskt att få genomföra det. Mm. Vilket då kan bli till hinder om man är ett litet företag. Det var tankar bara, reflektioner. Mm. Jättebra fråga. Den kommer ofta upp och det visar egentligen bara att jag är otydlig med vad syftet är med de här beräkningsreglerna. Det har ingenting med att göra hur du vill, vilken typ av kontrakt du vill ha, utan det handlar bara egentligen om du behöver annonsera upphandlingen eller ej. Och just livsmedel, det är ju en sån fråga. Jag tror inte att det är de flesta kommuner, de ser nog att oavsett om det är en potatis eller en köttbit så är det livsmedel. Ja, man ser det i alla fall i stor utsträckning ute i kommunen att det är samma slag. Så man annonserar det. Men det hindrar inte att du har delkontrakt. Vill du jobba med mindre kontrakt för att främja små företag så finns det ingenting som strider på det. Det är bara det här, de här reglerna till för att komma fram till att kan jag direkt upphandla eller inte? Är det möjligt utifrån regelverket? Eller för om man inte får rätt med kontraktsvärdesberäkningen, då finns det ju vissa konsekvenser. Då riskerar man ju att man hamnar i en otillåten direktupphandling. Och det är ju en av anledningarna till att det är viktigt att man
har koll på regelverket. Men det finns inga hinder mot att dela upp det, både över egentligen över tid eller i delar. Så. Det är bara att du lägger samman det värdet i huvudet, så att säga, för att få fram, ska det annonseras eller inte. Och jag pratade med några av er här tidigare i veckan. Jag var uppe i på Avesta var jag. Ja, på en SOI hade en dag där. Och det var jätteintressant, för jag vet att ni var flera där som annonserar upphandlingar så fort det översteg 2 basbelopp. Var det så? Ja. Så att det behöver ju inte hindra för att det är små avtal. Var det lite svar på din fråga? Ja. Har vi fler frågor till Malin? Ja, Erik heter jag. 2 frågor. Om man ska räkna då ihop direktupphandlingar av samma slag. Så med det innebär då att om jag gör ett köp, säg i november på ett år, och så har jag gjort en annonserad upphandling tidigare det året avseende samma slag, så behöver jag inte ta hänsyn till den för att beräkna mitt direktupphandlingsutrymme. Stämmer det? Det här är en jätteintressant fråga, det också. Och det här får vi ju mycket frågor om. Här måste jag nog säga att rättsläget är något oklart. Lagregeln säger att det endast är direktupphandlingar av samma slag som ska räknas samman. Det står ju uttryckligen. Men man har ju den här bestämmelsen om att man inte får kringgå. Man får inte dela upp ett avtal för att kringgå. Och då är frågan, när gör man den här uppdelningen, så att säga? Man ska ju beräkna avtalets värde när man står för att annonsera eller när man ska tilldela ett kontrakt. Så jag tycker att samma sak där. Man får ju en bedömning i enskilda fallet. Men om man har ett ramavtal och som avser höj- och sänkbara skrivbord till exempel. Det omfattas inga kontorsstolar på det här avtalet. Vad gör man då? Ja, det är en inte helt ovanlig fråga. Efter det resonemanget vi har fört tidigare idag så kan man ju argumentera för att stolarna och höj- och sänkbara skrivborden är av samma slag. Ja, enligt uttryckligen i lagstiftningen då så är det ju bara direktupphandlingarna som du ska räkna samman i det värdet. Men sen finns det då en spännande fråga om du står och ska göra en annonserad upphandling. Du står i det. Nu vänder jag på frågan lite grann här. Du står och ska göra en upphandling och du räknar på att du har ett avtalsvärde på kanske 2 miljoner. Och om du då har ett utrymme, om du kan tänka att ja, men jag sparar en pott för att direkt upphandla. Då kan man ju frågasätta, men att tänka så, blir inte det då en uppdelning som syftar till att kringgå? Här har vi ju ingen praxis. Vi vet ju inte, men vi önskar ju att man ska kunna förtydliga det här i kommande lagen, i förarbetena. Men vad tycker upphandlingsmyndigheten? Har man 500 000 om året eller har man det inte, så att säga? Kan man hamna i en sämre situation för att man har gjort en annonsering tidigare det året än om man inte hade haft någon upphandling alls? Jag tänker om man till exempel har ett ramavtal avseende fikabröd, men så av förbiseende så har man glömt att inkludera dammsugare. Då skulle det ju formellt sett bli så att om jag så går ner och köper en dammsugare på ett konditori men ska räkna ihop det med det annonserade ramavtalet, så skulle jag vara tvungen att annonsera
alla små köp som jag gör bredvid ramavtal, och det är ju ett tillspetsat exempel, men jag tror det är väldigt vanligt att man inte upphandlar ramavtal som är så perfekta så att de träffar alla. Utan det är rätt ofta man måste göra små tilläggsköp. Det är en vanlig situation. Jag har ju inget rättspraxis eller praxis här. Rättsläget är oklart. Det är mitt korta svar. Men det är en vanlig fråga, och vi behöver ju förtydliganden här, absolut. Och här ser jag att vi behöver en förtydligande från lagstiftaren vad som ska gälla. För det är ju som sagt ingen ovanlig situation. För vi har ju å andra sidan, när man tittar på syftet till att höja direktupphandlingsgränsen, var ju just för att underlätta underlätta mindre småköp. Och att man ska kunna fokusera, lägga mer resurser på de här stora, viktiga upphandlingarna. Men var exakt den där gränsen går, det skulle jag gärna vilja kunna ge ett tydligt och klart svar på. Men ja, min förhoppning ligger också till att det förtydligas här nu med den nya lagstiftningen. Tack, Malin. Apropå fikabröd så är det nu dags för eftermiddagskaffe, och vi är tillbaka här 3:15 även på webben, och då ska vi fortsätta att tala lagligt och lämpligt och då fokusera på just de här nya direktiven. Och Malin finns här om man har några extra frågor om direktupphandling. Det är en mycket bra resurs att hugga tag i. Tack!